Titta, här kan man öppna. Här ser du. Inuti, där har de en kolmaskin. Ja, en kycklinggrillare. Den första i hela världen. En liten mysig vrå här uppe där man kan ligga och vila och sova och leka. Där är ungarnas rum. Du kan öppna och stänga den här hur smidigt som helst. Titta här. Ska vi se, ska vi knacka på här? Titt. Tada! Det här är Mr. Hansen. Hej då, Mr. Hansen. Titta här. Titta. Och vad vill jag ta för mat? Titta, Mr. Hansen.